Är ni trötta på den tidskrävande och kostsamma processen som uppstår vid inventering av era lager och hyllor? Smart Plus är ett program som gör ert arbete snabbare, effektivare och till och med roligare att inventera era varor. Smart Plus fungerar lika bra i butik, på ett lager eller i en restaurang. Inventera själv eller ta hjälp av dina kollegor. Allt ni behöver göra är att använda vår app för att skanna streckkoden eller söka efter produkten. Därefter anger ni antal eller volym för era varor och när inventeringen är klar skriver ni ut rapporten på er sammanställning. Glöm all inventering på papper. Från och med nu sköts allting genom din smartphone. Vill ni veta mer? Besök vår hemsida idag och kontakta oss. Välkommen till Smarta Inventering. Välkommen till Smart Plus.